squeeze, tangerine dreams, I'm sliding. Stocks up, dashboard digital, I'm gliding. Organic plates, salmon over quinoa. Nu fick jag en plötslig känsla av att jag måste filma. Så nu filmar jag. Vi har kommit till Östersund. Vi ska fara. Och det var nu ungefär det. Men ja, det var nu en liten update, säger vi. Bra så. Tää oli tää reissu. Yes. Och sen nästa fot där till sidan om. Yes. Perfekt. Snyggt. Nice. Perfekt. Snyggt. Nu är det dags att hämta pizza. Vi gör det med stil också. Inga skor. Här var inte pizza, inte. Här har vi pizza. Aj, aj, aj. Hoppas inte det så konstigt ut. Sen har jag laddare också, för jag filmar så effektivt. Nu kommer jag inte få allt här med mig, så jag måste stänga av kameran. Hejdå. A few moments later. Okej, nu har jag ätit pizza. Nu kan man göra sån här. Finito. Ja, det var nog Eva. Nästa höger hand. Nice. Joni är över våningen och lyfter skrot, så nu ska vi leka lite. Häng med! In the morning with the stretch, I be counting blessings. $250,000 on the dresser, no more stressing. Matcha in my cup, and I don't do no capping. I talk health and wealth and moves that make it happen. Vintage Gucci apron, flipping duck confit. She texted me a poem, she said my
like ceramic soul in the sample. Investing in land while they fighting for a Lambo. Got the savings and the flame. Så här går det när man har varit en vecka på rymmen i Sverige. Man är hemlös och tvingas sitta på gatan och äta. Helt bäst. Nå, inte ska man klaga inte. Hemlös i Sverige. Ja. Det funkar. Och, ja, vi har duschat i gymmet liksom och gått in till Willys redan 2 gånger. Och så får man äta då semla och lite kyckling. Men du har inga rena t-skjortor. Jag har inga rena strumpor eller kalsonger. Inte har jag heller. Jag fick ta smutsiga kalsonger idag från... Oj, det där var ju lite konstigt. Så du, jag spelar död, förstår du. Du är ju nämligen här vid döda fallet. Så det var liksom spela död där. Flipflops är jättebra idé. Japp. Det här måste jag ju prova också. Så bra som helst. Back in the city where the lights stay wild. Bass hit heavy, got a club on trial. Shorty too bad, got a dangerous smile. On the headline, maybe not just stop. Well, game on bitches. I don't play fair, just play elite. Late night text like where you at? Told her on the way, I move like that. No brakes, no cap, I'm built to last. She want one more round, I told her bet fast. Don't sleep till sunrise, ride with me. Lights down low, move silently. Girl, you got that fire, breathe. So don't let go, just ride with me. Is it a bird? Or is it a plane? Yeah, might be a plane. Oj, det är en sån här en sågtandad fisk. Och med jul, det här dekoration. Clear for landing, Marius mobile, bike mobile, clear for landing. Yes, very nice, very nice. We'll be landing in about now, or actually about 2 hours. I still got 2 hours to Porvoo, and I'm all by myself. But we're good, no worries. See you. Snabbpaus i Nummela, och nu är det 1 timme kvar. Jag ska bara köra upp på motorvägen och så är det liksom där. Riktigt bra. Riktigt bra. We home. Eller snart 3 kilometer. We made it. Fin himmel. Wow, okej. Har jag kört tillräckligt mycket samtidigt som jag har haft telefonen fram, så nu det här är slut på det här nu sen. Nej, riktigt på riktigt. Jo, nu kommer jag till en korsning, så nu hej då.
keep the circle tight like a Michelin chef. Only bread I break now comes with respect. Silk robe dragging on the marble floor. Breakfast in bed. Girl, bring me some more.